ska ha julkul idag. Ha lite julkul är bra. Lite av varje hade vi tänkt. Titta in till Staffan och Bengt. I like yous. Dammsuga? Nej, men du, gå och öppna dig. Ja, okej då. Men skynda dig då. Ja, men jag har ju stängt av nu, vad skriker du för? Ja, men skynda dig alla fall. Ja, jag hörde första gången. Ah. God dag. Jag kommer med anledning av en annons. Annons? Annons, ja. Det gäller inte en operation, hoppas jag. Inte idag, nej. Ja, det gäller annonsen om klockreparationer. Klockreparationer? Mm. Nej, men det måste vara ett misstag. Det tror jag inte, det står i dagens tidning. Nej, gör det det? Ja. Nej, det måste vara ett missförstånd. Vi reparerar inga klockor. Klockor repareras. Jaha. Billigt och snabbt. Jaha. Staffan och Bengt. Och Bengt, ja. Ja, just det. Ja, där står. Ja, men det måste vara. Du, Bengt! Ja. Det står i tidningen att du har reparerat klockor, men det måste ju vara något missförstånd för att det var så skämtar. Det är alldeles riktigt. Det är alldeles riktigt, säger han här. Välkommen, vår första urkund. Varför låta er luras av andra när vi kan göra det bättre? Det är kanske inte ett misstag ändå. Ja, nej, inte alls. Och problemet gällde naturligtvis då en klocka, förstår jag. Ja, det är mitt armbandsur. Jaha. Det visar sig, att det går 4 sekunder för sakta per dygn. Men det var mycket det. Ja, jag är en mycket precis person. Ja, jag förstår. Allting spårar ur för mig. Om klockan går för sakta. Ja, jag förstår det. Jag ser på er. Det är klart 4 sekunder. Ja, men nu ska vi väl kunna få fart på den här lilla rackaren. Det kan ni. Ja, det tror jag säkert att vi kan. Ni kan åtgärda det här. Jag kan lämna den i er vård, ja. Ja, det kan vi. Kan jag hämta den? Med fullt förtroende. Ja, nu har jag förstås lite mycket som ligger och väntar. Ja, men det är bara en liten, måste ju bara vara en liten, justering det där. Jo, ja, ni sa 4 sekunder för dygn då. Får jag en timme på mig så? Ja, en timme, jag kan hämta den om en timme, ja. Ja, det kan ni. Ja, lita på mig. Tack så mycket. Tack, då kommer jag tillbaka. Ja. Adjöken som vi urmakare säger. Han är roligt urmakare. Tack så mycket. Du är inte klok. Du kan inte laga klockor, Bengt. Ja, men vad vet du om det? Vi har ju aldrig försökt. Det här kan ju vara... Ja, men laga... Bengt, vad du än gör, Bengt, rör inte den där klockan. Du blir ersättningsskyldig för... Och den där ser dyr ut också. Jag har aldrig gjort någon urtavla i mitt liv, så och jag kommer inte att göra det nu heller. Den här 4 sekunder bedygn, det är bara fixa lite. Lite enkelt fixa saker. Klart, ta fan. För dig, om du bara pillar med den där och försöker laga den, det är lika impossible som det är impossible för posse impossible att klara något av sina impossible uppdrag. Men stäng av dammsugaren, Staffan. Du stör mig i precisionsarbete. Men... Vad säger du? Ett alldeles färskt från! Ah! Alin! 6.38 för 6. Får jag försöka? Nej, det är mitt... Jo, men du. Du får inte... Nej, det är mitt experiment. Vad är en gång, Staffan? Jag är expert på det här. Nej, men... Du, Bengt, nej. Nej, jag är hemskt ledsen, Bengt. Men det här var mest bara för att roa dig. Du får se... Då tar jag inget eget, Bengt. Ja. Det är ingen idé, vet du. Man måste ha examen för att kunna göra det här. Jag krusar ingen eget. Ja, men du, okej, Bengt. Ha egna ägg i kylskåpet. Ja, du får låna mitt. Vi behöver inte alls be dig om några ägg. Ja, men du får låna mitt, Bengt. Nej då. Ja, du, Bengt. Vi behöver inte alls. Bengt, om du tar ett där så kommer du åka en blåsning. Ja, just det. Du kände det. Om du, nu ska vi se. Hur gjorde du? Ja, nej, men alltså, det... Meine Damen und Herren, alle ein Präzisionus des Circus Dombro, ein Ed zum vollständigen Schweber in den freien Luften! Bengt, jag sa ju, Bengt, att jag hade ett fuskägg. Nej, det sa du inte. Du sa att du hade ett ägg och...
Och det har du köpt på det. Ja, men det är specialägg, ja. Det är inte, väger ju inte mer än fingerspål. Det är därför det, oj, det är därför det går att göra så här. Ja, jag tycker att det var taskigt att du inte sa att det var ett plastägg. För först håller du på att komma in här och ägga upp och sen den ägar du ner. Det är för att du är så tjurig, Bengt. Tjurig? Ja, du skulle absolut göra om det. Du kunde inte låta mig göra en kul grej, utan du måste göra om det. Ja, men jag kan få göra något kul. Som ett extra nummer. Ja. Bara för att det gick så där för dig, du. Nej, inget extra nummer. Jo. Jag har läst på dina exciting extra nummer. Och, ja, men det här är så fantastiskt. Och så experiment. Kommer... Du, Bengt. Är du som har vatten på där? Ja, det är det. Det är inte jag, alltså, du. Då lånar jag lite vatten. Vatten om jag kanske får göra det. Bengt, här har jag en vanlig kolv. Glaskolv. Ja. Ska snart bli en varm kolv, du. Du kan få ta lite vatten utav mig. Det räcker nog till du, ändå. Du. Mm. Jag ska bli en valvkoll. Jag ska hälla varmt vatten i det här. Ja. Ja, då gör det. Kokande vatten. Ja. I här. Och vad ska du vara för kvick med det då? Häll Cesar. Ja. Ät du Brutus. Jag har redan nyätit. Här. Nu ska jag se. Då tar jag ett ägg. Löskokt ägg. Försiktigt skalat. Sätter det i här. Ska se om det här fungerar. Det kan vara ganska svårt att få det att fungera. Det är inte riktigt tätt. Jag tror du har ett stort ägg, Staffan. Det ska inte spela någon roll, ser du. Nu, vänta. Tycker för upp jag istället. Nej, nu. Bara inte gå sönder. Och du får inte läcka runt om. Det är viktigt att ägget verkligen tätar till det här hålet, va? Inte jag förstår. Det ska vara för vits med det här, utan... Vad ska vara för vitt? Ja, jag menar äggen kan man väl använda till något annat än att bluspa ner dem i en glaskolv. Ja, men jag ska se, om det funkar så här då, du Bengt. Jag försöker sätta den på plattan. Så, ska vi se om... På något sätt ska jag få det här att funka, Bengt. Ska vi se? Nu tycker jag bättre om en vanlig varm kolv, hör du. Ja. Ja, men det som ska hända här, Bengt, nu, när det fungerar riktigt bra, vilket det brukar göra ofta för mig, va? Det är att vattnet är inne när det kokar. Det kör ut så mycket så det blir ett undertryck inne i det. Va? Och eftersom det blir undertryck där inne så ska alltså det här ägget sugas in i kolven. Ja, det såg fruktansvärt stort ut det här ägget. Ja, det gjorde det. Väldigt stort. Och klockan den går, Staffan. Och den klocka jag ska laga, den står. Men det var då för... Ja, det var då för märkvärdigt. Det är nästan som man skulle vilja ta till ett litet kraftord. Där får jag skicka ut genom utgången. Ja. Exit. Du, jag tar ett annat extra nummer. Det här, Bengt, det brukar aldrig misslyckas, men du gjorde det. Du, Bengt. Men alltså, vad är vitsen då? Gå och sätt dig vid bordet. Jag tar ett annat. Ja, det är inget jag förklarar. Sätt dig vid bordet. Jag menar att ägget ska sugas ner i det. Om du går och sätter dig vid bordet och jobbar med det så kommer jag. Jag behöver bara lite grejer. Så jag får fortsätta med mina klockreparationer här då? Ja. Tack ska du ha. Var väldigt bussigt. Nu ska du se. Ska jag ta min lupp här. Specialkonstruerare. Lite mera. Ah, Staffan, du får nog komma med någonting mera exciting. Det. Nu tar jag lite varmt vatten här. Ja, lite varmt. Ganska mycket. Det vart utan tevatten, men på andra sidan, Bengt. Det förstod man. Jag stoppar i ett vanligt ägg. Skulle haft något att få ner den här. Det ser så dåligt, Staffan. Ta av dig kryddburken då. Så, det ska jag se. Nu stoppar jag ner ägget här. Va? Så, nu ligger det på botten. Så börjar ägget koka. Nej, inte på en gång. Nu saltar jag. Så. Mm. Lite grann. Rör om. Har du någonting emot att jag använder dina redskap? Ja, jag har det. Jag saltar lite till. Syns ägget fortfarande, Bengt? Inte härifrån. Som i en dimma. Nu ska jag se. Och så lite mer salt. Men jag ser ju ingenting. Ja, jag kan lugn. Se när jag ingenting ser. Ja, men lugn. Det kommer. Ser du, Bengt? Så ser man ingenting. Nu ska jag se. Oj! Jo, men nu, det är på väg upp. Nu, det är på väg att lyckas, Bengt. Du, Bengt. Nu ska jag se. Nu. Var är ägget? Ja, vart är ägget?
Okej, Bengt. Det är tredje gången gilt. Ett annat experiment, du. Nej. Jo, det här. Jo, vänta och se. Ett ägg. Gå och diska, Staffan. Ja, men det är väldigt bra på. Här ska jag se. Titta, det här kommer att lyckas på något sätt, Bengt. Om man tar i ett ägg så här, i båda en. Hur hårt man än tar i så här, va? Så kan man inte krossa det. Nej. Titta. Jag tar i allt jag kan. Ja, det är ändå bra också. Det tar ju tid och ting. Jävla ägg. Det måste bli äggstanning där som aldrig kom upp någon gång. Det säger jag sånt där. Ser du? Ja, det tar ju ganska bra. Ja, det går inte sönder, vet du. Du bluffar väl. Det är säkert. Är det sanning? Ja, ska jag prova? Ja, törs du svära på att, det, att man får ta i allt vad man kan, ja, då? Ja, och ta i från vardagssidan så. Ja, så här. Ja, och så tar du i ordentligt. Ja. Men du måste... Men nu är ju hela geggan över mina klockdelar som jag... Men det ska fungera. Det ska fungera. Det här var... Vad var det, tredje eller fjärde gången dina exciting experiment? Hörde du, man gjorde rätt så ska man skala till det. Ja, men för mig fungerar det. Måste vara en spricka i ägget. Ja, det måste vara en spricka. Det, det var inte, just det. Det fungerar för mig. Och titta, nu ser man ägget. Aj, det är så jag har gått. Nu går jag. Ja, men du, Bengt. Nu måste jag ju försöka få ren det här ur delarna också. Att inte dyka upp. Hur kan du vara på det sättet mot en kompis? Jag kan inte förstå det. Titta. Det var inte meningen, Bengt. Ja, men titta hur det ser ut. Ja, men vi gör rent om. Äggskal. Inte på golvet nu. Och oro. Men inte åker ner där nu. Jag inte åker ner, ja. Det är typiskt dig det. Det syns ända härifrån nu, ägget. En gula. Och en vita, och en kubbgul, och lite skal, och lite gula. Att det här blir hopp. Staffan, måste du vara här och dammsuga just när jag håller på med mitt precisionsjobb här? Ja, du vet väl att jag lovar klockan inom en timme, och nu är det ju geggning, och det är ju... Det blir... Hör du vad jag sa, va? Låt bli att vara här. Gå bort med dammsugan när jag håller på med mina... Nu flyter ägget. Nu flyter ägget. Jag bryr mig inte om ägget. Nu måste vi koncentrera oss på klockan här sen. Hör du inte vad jag sa? Gå bort med dammsugan, sa. Men vad gör du, människa? Vad gör du? Du suger upp klockdelarna. Alla klockdelar i din dammsugan. Ser du inte vad du gör? Ser du inte vad du gör, människa? Du får samma gilla klockan här som kunst och kommer ner om en halvtimme. Vad är det jag jobbar med klockan? Men det är ju inte... Hur kan det bara bli så här? Passa in den där. Ja, så där. Vänta, jag måste trycka där. Så. Nu. Ser du? Bra.
fick vi ihop en klocka i alla fall, du. Det var inte så dumt. Nej. Va? Va? Nej. Det ser du, Bengt. Ja. Behöver inte bli så här. Nej, men du vet, man blir så uppjagad när man har tiden emot. Så jag tänkte att nu blir inte det här färdigt. Och, vet, jag har varit lite uppjagad, Staffan. Jo, men, men det var fel av mig och Bengt. Du. Jag skulle inte hålla på med att störa med experimentet. Men jag hade så tråkigt. Jag hade som inget att göra. Ja, men du. Ja, kompis. Bra. Nu, det här var ju teamwork, kan man säga. Eller det tog bara en halv teamwork. Ja, minst 60 minuter. Du, nu för att visa vi kompisar. Ja. Nu när vi får betalt för den här, va? Då delar vi det mitt itu. Ja, det gör vi. Ska vi säga det? Vi delar det rättvis mellan oss. Det gör vi. Det gör vi. Ja, okej. Nu är du, ta klockan du, för det var du som... Ja. Okej. Okay. Nu Bengt. Dags för första inkomsten. Jag tar det. Välkommen tillbaka. Tack så hjärtligt för det. Min klocka. Det gick snabbt och elegant. Just det, ni skulle till verket på en gång. Ja, det var duktig. Han har det. Jag har lite fix, men... Det var fint det. Kostar det här någonting? Kostar någonting? Ja, vi hade tänkt oss 4 kronor. 4 kronor. 10. 4 kronor. Det var inte helt billigt, men det kanske är till gediget arbete. Säg gediget arbete, så bara skojade. Ja, 4-10, ja, just det. Det vet vi ger lite mäster då direkt. Ja, sådär. 4-10, ja. Ja, så får vi hoppas att det ska fortsätta. Ja, det verkar ju bra det här. Ja, fortsätt. Tack så mycket för det. Och välkommen tillbaka om det behövs. Det är inte alls otroligt. Det visar sig väl. Ja. Toppen, Bäcke. Titta. 1, 2, 3, 4. 10 till mig, 30 till dig. Ja! Fjärer! Hur kan ni ha den urbota fräckheten och kalla ett sånt fuskverk en klockreparation? Va? Har ni gått urmakarskola här? Ni måste ha blivit kuggad på ett tidigt stadium. Ja, men den saktas ju inte alla. Saktar sig? Det går inte att få stopp på den. Titt! Ni! Ni kan inte vara riktigt klock. Ni borde spärras in. Ja, nej. För resten av ert verksamma liv. Jag vet inte, ni måste leda. Han var arg, du. Var du väl ledsen? Mm. Du, misslyckat igen, va? Men det är inte klokt, grabbarna lyra, va? Hör du inte? Vilket ös! Men hör du inte? Vad gör du? Jag vill samma sak som du. Ja, men gör inte det. Gå ut i köket. Gå ut i köket? Vad ska jag i köket? Gå ut i köket och diska, eller? Jag har ju diskat. Ja, men dammsug. Jag har dammsugit. Ja, men jag gör något annat då. Laga bullar, nej, laga bullar. Inte bullar. Nej, inte bullar. Laga mat. Mat? Laga. Du redan. Laga i alla fall ut. Jag måste ut för den. Köp en tidning. Gör med den tjänsten. Ja. Köp en tidning. Jag gör det. Vi ska ju söka jobb, vet du. Du kan köpa. Köp båda tidningarna. Båda tidningar. Jag gör det. Bara du går ut. Vad finns för jobb det var? Men tjenare grabbar, har ni sett slut? Jo visst, det har vi ju absolut. Nu ska jag fråga, säg kan inte jag få passa på att spisa eran show. Tänk om jag finge komma och vara med i ett gäng. För jag gillar låtar när de spelas med sväng. Ja, ska jag komma loss på en melodi, ja då så får det bli efter de gamla fina takterna. Det här är annat än knätoppspop. Ja, när man börjat där det lugnt får stopp på de här gamla fina takterna. Ja, men det här, det är något som passar mig. Inte underbart, säg.
känns som om man var en annan person. Åh vad kul det var att våta ton. Grabbar, jacket är såga genom väggen en dörr. Vi repar in en show med låtar från förra. En festlig grej som passar oss. Men det ska vara förstås efter de gamla fina takterna. Ja, det blir alldeles en knätoppspop. För när man börjar är det lugn få stopp. På de här gamla fina takterna. Ja, sen är Abba längre i någon topp. Det kan du skriva upp. Alltså sitta i sån här lägenhet va. Ni måste ut grabbar. Vi måste ut. Jo men vi måste ut och visa oss för grabbar. Jo men jag skulle kunna bli en sån här, vad heter det, manager alltså. Sälja hela gänget va. Alltså nu kommer fram så här i våra dagar. God afton mina damer och herrar, nu kommer Eskils kvarter. Du hör ju låter va. Jag menar du med ditt efternamn Columbus. Jag vet bara en till som heter Columbus. Och det var den killen som upptäckte Amerika och ägge. Jo, alltså, så här har jag tänkt mig. Little ladies, gentlemen, över hela. Good evening, folks. And welcome to our show. Tonight, featuring... Ja, det vet jag inte vad det betyder, men det låter så proffsigt, va? Featuring Eskil Columbo Quartet. And tonight, we are special guests, special here, special light, sing and play, special with this audience. Det är lite sådär engelskt, men det förstår jag. Stopp, stopp. Va? Jo men alltså, men jag vet inte vad ladies and gentlemen är och god evening då kan man ju bara lägga av va? Men jag tycker inte det låter proffsigt, alltså man översätter lite lättsätt. Our first number, alltså vårt första nummer, our first number will be taking a chance on love. Tag inga chanser för att få lov. Ja, man översätter hela. And another number, spring isn't spring without you. Spring, jag är isen, spring, är jag för lat då? Va? Ja, ni skrattade, grabbar! Men, and now a special request. Alltså, det betyder session. A special request, I surrender, dear. Jag surrender där. Jo, det är jackvårdsföreningens signatur med dig. Va? Jo, men jävligt, det kommer att bli sucket fyra med idag. Ja, men tro mig. Men måste repa förstås. Vi måste göra en liten show, va? Och greja det hela. Men jag har inte tid längre nu. Jag måste fixa den här tavlan. Alltså, jag har ju en kompis, Staffan, vet du. Jag måste fixa den här tavlan. Men som sagt var, repa bara grabbar och kör hårt. Och det kommer att gå bra. Wait and see. Eller Arne vai see, som de säger i tv. Ja, måste grabbar. Men som sagt var, repa. Repa. Thank you.